signalen hade. Fy fan. Jag bara tryckte in någonting. Herregud. Att det är en sån där fördröjning. Jag gillar designen på den. Mm. Det är en liten sheetfirma som gjort om det här. Norr Mälarstrand 76. Ska vi se den här då? Den är bra. Den här känns inte bra, hissen. Det är jag intresserad av. Du får inte föra i. Plan 4. Den är själv så bara. Hittar du något? Det finns en toalett där. Really? Va? Japanis tror jag. Typ på larmsignal. Men hur kunde jag göra så? Jag tror jag fastnade. Hon har gett upp helt, varför det? Jobbiga lampor här i. Shit, vad gungar. Oj.